Lektion 1. Nystart. Hej Anna, besökte du bondens marknad i helgen? Hej John. Ja. Jag hittade några fantastiska lokalt odlade frukter. Det är fantastiskt. Är de alla från närliggande gårdar? Ja, de flesta är det. Jag älskar att stödja lokala bönder. Vad köpte du? Jag fick lite jordgubbar och tomater. De smakar så mycket bättre färskt. Jag håller med. Färska råvaror gör stor skillnad i måltiderna. På tal om måltider, har du testat några nya recept på sistone? Jag experimenterade med en jordgubbssallad. Det var jättegott. Lektion 2. Digitala anslutningar. Hej Anna, hur når du din målgrupp för dina projekt? Hej John. Vi använder sociala mediekampanjer för att få kontakt med människor. Det är en bra strategi. Vilken plattform fungerar bäst för dig? Instagram har varit riktigt effektivt för visuellt innehåll. Intressant. Har du några tips för att skapa engagerande inlägg? Ja. Att använda levande bilder och ställa frågor hjälper mycket. Det har jag också märkt. Vilken typ av frågor ställer du? Jag frågar ofta efter åsikter eller erfarenheter relaterade till vårt innehåll. Det är smart. Det uppmuntrar till interaktion. Lektion 3. Historiens fotspår. Morgon Anna, har du någonsin besökt historiska stridsplatser? Hej John. Ja. Jag besökte några klippor där armer möttes. Vad fascinerande. Vad inspirerade alla dessa män då? De drevs av mod och pliktkänsla. Det är mäktigt. Det måste ha varit en väldigt känslosam upplevelse. Det var det verkligen. När du står där kan du känna historien. Jag kan tänka mig. Lärde du dig något överraskande? Ja, jag lärde mig om strategierna de använde i strider. Det är spännande. Historien har så många lärdomar att lära oss. Lektion 4. Arbetarstat. Hej Anna, jag har funderat på samhällsroller. Vad tycker du om arbetstagarnas tillstånd idag? Hej Johan, det är intressant. Många känner att de saknar det de behöver. Rätt. Det kan vara utmanande, särskilt i tuffa ekonomiska tider. Definitivt. En stat som kallar sig arbetare bör försörja sitt folk. Det är en rättvis poäng. Vilken typ av stöd tycker du är nödvändigt? Tillgång till utbildning och rättvisa löner är avgörande för egen makt. Jag håller med. Utbildning öppnar dörrar för bättre jobbmöjligheter. Ja, och rättvisa löner säkerställer att arbetare kan leva bekvämt. Det verkar som om ett balanserat tillvägagångssätt skulle kunna gynna alla. Lektion 5. Transportutveckling. Morgon Anna, har du lärt dig om historiska transportsätt? Hej John. Ja. Vällandkanalen var viktig före järnvägar och bilar. Det är fascinerande.
Hur hjälpte det till att transportera varor? Det gav en direkt väg för frakt, vilket gjorde det snabbare och billigare. Intressant. Påverkade det handeln avsevärt? Absolut. Det kopplade ihop olika regioner och stärkte handeln. Vilka slags varor transporterades genom kanalen? Främst spannmål, timmer och tillverkade produkter. Det är imponerande. Det måste ha förändrat ekonomin på den tiden. Lektion 6. Olympisk historia. Hej Anna, visste du att det fanns en rörelse för kvinnors olympiska spel på 1920-talet? Hej John. Ja. Det är fascinerande hur det utmanade samhälleliga normer. Rätt. Kvinnor kämpade för sin plats inom idrotten. Exakt. Det banade väg för framtida generationer att konkurrera. Vilka händelser ingick i de tidiga spelen? Det var friidrott, simning och till och med basket. Det är fantastiskt. Det måste ha varit stärkande för kvinnor. Det var det verkligen. Det uppmuntrade fler kvinnor att delta i idrott. Jag undrar hur den rörelsen påverkade dagens OS. Lektion 7. Citrusenergi. Morgon Anna, har du testat att använda citrusdofter när du jobbar? Hej John. Det har jag inte. Hjälper de verkligen med fokus? Ja, citron- och apelsindofter är kända för att öka energinivåerna. Det låter intressant. Hur använder du den? Jag brukar ha en diffusor eller doftljus på min arbetsplats. Bra idé. Jag skulle också kunna prova eterisk citronolja i mitt rum. Det funkar också. Bara några droppar kan göra stor skillnad. Jag älskar doften av färska apelsiner. Det är så uppfriskande. Exakt. Det kan verkligen lyfta ditt humör när du studerar eller arbetar. Lektion 8. Rengör gåta. Hej Anna, har du sett röran i köket? Hej John. Ja. Det är en katastrof just nu. Jag håller med, det är definitivt ett rörigt jobb att rensa upp allt. Det känns överväldigande. Jag önskar att vi kunde anlita en städare. Det skulle vara så hjälpsamt. Men det kan bli för dyrt. Sant. Vi kanske skulle kunna dela upp städuppgifterna istället. Det är en bra idé. Vi kan göra ett städschema. Stor. Vi kan ta itu med ett område varje dag. Ja. Låt oss börja med rätterna idag. Lektion 9. Nyheter och uppdateringar. Hej Anna, har du hört några nyheter på sistone? Hej John. Inte mycket. Är det något intressant på gång? Jag läste något om en ny konstutställning som öppnade i centrum. Åh, verkligen. Det låter spännande. Vad är det för konst? Det är samtidskonst, med lokala konstnärer. Jag älskar att stödja lokala talanger. När öppnar den? Denna helg. Vi borde kolla upp det tillsammans.
Ja, låt oss göra det. Jag tycker mycket om konstutställningar. Jag också. Det är alltid inspirerande att se nya verk. Lektion 10. Talspel. Morgon Anna, låt oss prata siffror för vårt projekt. Hej John, låter bra. Vad har du i åtanke? Jag tror att vi måste hitta en kompromiss om vår budget. Håller med. Vi måste se till att det är ömsesidigt fördelaktigt. Ja, låt oss först lista våra prioriteringar. Bra idé. Vad står högst upp på din lista? Jag skulle säga att kvalitetsmaterial är viktigt. Jag håller med, men vi måste också överväga tidslinjen. Rätt. En balans mellan kvalitet och tid är avgörande. Lektion 11. Burger Adventures. Hej Anna, gissa vad? Jag och min vän Lani var på Burger King igår. Hej John, det låter kul. Vad beställde du? Jag provade den nya kryddiga kycklingsmörgåsen. Det var jättegott. Trevlig. Jag har hört bra saker om det. Var det verkligen kryddigt? Den hade en kick, men den var balanserad med lite cool ranksås. Det låter perfekt. Jag brukar gå för den klassiska Whopper. Du kan inte gå fel med det. Hade du pommes till din hamburgare? Naturligtvis. Pommes frites är den bästa delen. Fick du lökringar? Det gjorde jag. De var krispiga och gyllene. Perfekt att dela. Lektion 12. Inuitmöten. Morgon Anna, har du läst om inuiterna och deras kontakt med den moderna världen? Hej John. Ja. Det är fascinerande hur mycket som har förändrats för dem. Jag vet. Under de senaste decennierna har de anpassat sig till många nya tekniker. Rätt. Det ska vara både spännande och utmanande på samma gång. Exakt. Vissa traditionella metoder går förlorade, men andra håller på att utvecklas. Jag tror att det är viktigt att bevara sin kultur mitt i moderniseringen. Håller med. De har en så rik historia och unikt sätt att leva. Har du sett några dokumentärer om deras upplevelser? Ja, en visade hur de använder snöskotrar istället för slädhundar nu. Lektion 13. Hedra hjältar. Hej Anna, har du tänkt på vikten av att komma ihåg modiga män? Hej John. Ja. Det är avgörande att hedra dem som offrade för oss. Jag håller med. Vi kan inte helga denna mark utan att erkänna dem. Exakt. Deras mod och engagemang förtjänar ett erkännande. Det är viktigt för kommande generationer att lära sig om deras berättelser. Absolut. Vi bör dela med oss av deras erfarenheter och värderingar. Händelser som minnesmärken hjälper till att hålla minnet vid liv. Ja, det för samman samhällen för att reflektera och hedra. Det är en kraftfull påminnelse om kostnaden för frihet. Lektion 14. Bygga möjligheter.
God morgon Anna. Har du hört talas om den nya regeringens planer? Hej John. Ja. De syftar till att ge alla amerikaner en verklig möjlighet. Det är spännande. Det handlar om att främja tillväxt, inte bara att ge garantier. Exakt. Detta tillvägagångssätt kan verkligen hjälpa människor att bygga bättre liv. Det är viktigt att alla har tillgång till resurser och stöd. Absolut. Utbildning och arbetsträning är nyckelkomponenter. Jag håller med. Det är avgörande för att stärka samhällen. Tror du att det kommer att leda till betydande förändringar? Jag hoppas det. Det kräver engagemang från alla inblandade. Lektion 15. Yogaresa. Hej Anna, jag hörde att du är intresserad av yoga. Hej John. Ja. Jag vill börja med yogavideor för nybörjare på nätet. Det låter bra. Har du hittat några specifika kanaler än? Jag hittade några som fokuserar på flexibilitet och avslappning. Perfekt. De är viktiga för nybörjare. Exakt. Jag vill bygga en solid grund först. Har du satt upp ett schema för din träning? Jag planerar att göra det 3 gånger i veckan för att börja. Det är en bra idé. Konsekvens är nyckeln till framsteg. Lektion 16. Protokoll och säkerhet. Hej Anna, har du hört talas om de nya säkerhetsprotokollen på kontoret? Hej John. Ja. De nämnde strikta protokoll och kryptering. Det är betryggande. Det är viktigt att skydda känslig information. Absolut. Vad tycker du om effektiviteten av dessa åtgärder? Jag tror att de är viktiga i dagens digitala värld. Cyberhot finns överallt. Jag håller med. Men tror du att det kan begränsa vår tillgänglighet? Det kan det, men jag tror att säkerheten borde komma först. Det är vettigt. Har du varit på någon utbildning om detta? Ja, jag lärde mig mycket om dataskydd och säkra metoder. Lektion 17. Pet etikett. God morgon Anna, tar du med din hund till samlingen i helgen? Hej John. Ja. Men jag ska se till att min hund inte skäller för att inte störa andra gäster. Det är omtänksamt. Tror du att han kommer att vara väluppfostrad? Jag hoppas det. Han brukar bli upphetsad kring nya människor. Du kanske kan ta med några leksaker för att hålla honom sysselsatt. Det är en bra idé. Det kan hjälpa honom att hålla sig lugn. Dessutom gör det alla nöjda. Har du tränat honom att umgås? Ja, jag har jobbat på det. Han blir bättre. Det är häftigt. Det ska bli kul att se honom interagera med andra. Lektion 18. Förlorat bagage. Hej Anna, jag hörde att du hade problem på flygplatsen nyligen. Hej John. Ja. Jag gick genast till kassan för borttappat bagage och fyllde i en rapport. Det måste ha varit stressigt. Hjälpte de dig?
De var riktigt trevliga och tog min information snabbt. Det är bra att höra. Hur lång tid tog det för dem att hitta din väska? Det tog ungefär 2 dagar, men de levererade det hem till mig. Gudskelov. Var du tvungen att köpa något under tiden? Ja, jag köpte en del nödvändigheter, som kläder och toalettartiklar. Det kan vara irriterande, men du var åtminstone förberedd. Lektion 19. Globala bekymmer. Hej Anna, har du följt nyheterna om global säkerhet? Hej John. Ja. Det är alarmerande att tänka på kärnvapenhot. Jag vet. Inte ens det stora USA är immunt mot sådana risker. Exakt. Det är läskigt att tänka på vad som kan hända. Tycker du att världen gör tillräckligt för att förhindra katastrofer? Jag är inte säker. Det verkar finnas stora spänningar mellan länderna. Sann. En öppen dialog är avgörande för att upprätthålla fred. Jag håller med. Utbildning och medvetenhet kan också hjälpa. Definitivt. Det är viktigt för alla att hålla sig informerade. Lektion 20. Testkörning. God morgon Anna. Har du funderat på att skaffa en ny bil? Hej John. Ja. Låt oss prova det och ta en provtur för att se hur det känns. Det låter bra. Vilken typ av bil letar du efter? Jag funderar på en kompakt SUV. De har bra utrymme och komfort. Bra val. Har du några specifika modeller i åtanke? Jag gillar Honda CR-V och Toyota RAV4. Båda är pålitliga. Har du någonsin kört någon av dem? Inte än, men jag har hört bra saker om deras hantering. Det ska bli spännande att se hur de mår på vägen. Lektion 21. Intervjunerver. Hej Anna, är du redo för din kommande intervju? Hej John. Ja. Men det kan vara nervkittlande. Hur är det med dig? Jag förstår. Jag har en också, och jag känner pressen. Det är naturligt att känna så. Vilken tjänst söker du? Jag intervjuar för en marknadsföringsroll. Hur är det med dig? Jag siktar på en projektledartjänst. Det är spännande. Har du tränat på dina svar? Ja, jag har gått igenom vanliga frågor om mina prestationer. Det är smart. Det hjälper dig att känna dig mer självsäker. Lektion 22. Incheckning av konferens. Morgon Anna, är du exalterad inför konferensen idag? Hej John. Ja. Har du checkat in än? Inte än. Jag planerar att gå till registreringsdisken snart. Registreringsprocessen är vanligtvis snabb, eller hur? Ja, det tror jag att det är. Jag hoppas få mitt märke och schema utan problem. Det skulle vara jättebra. Finns det några högtalare du ser fram emot? Jag är glad över att höra huvudtalaren om innovation. Det låter intressant.
Jag kan inte vänta med att lära mig nya insikter. Exakt. Nätverk med andra yrkesverksamma kommer också att vara fördelaktigt. Lektion 23. En ny vän. Hej Anna, jag bjöd ut honom med oss förra helgen. Hej John, hur gick det? Vi fick reda på att han hade ett fantastiskt sinne för humor. Det är häftigt. Det är fantastiskt att träffa någon rolig. Ja. Han fick oss att skratta hela kvällen. Delade han några roliga historier? Det gjorde han. Hans reseolyckor var lustiga. Jag älskar när människor kan lätta på sina situationer. Exakt. Han är förmodligen en av de trevligaste människorna jag har träffat. Lektion 24. Tidiga resor. Morgon Anna, har du läst om tidiga resor i Nordamerika? Hej John, ja. Avstånden var en svår syssla då. Absolut. Vägarna var ofta dåliga eller obefintliga. Det måste ha gjort resor riktigt utmanande. Definitivt. Tänk dig att cykla i dagar på tuffa stigar. Jag kan inte fatta hur långt folk behövde resa för grundläggande behov. Rätt. Det får oss att uppskatta moderna transporter. Säkert. Det är otroligt hur mycket resandet har utvecklats. Jag undrar hur de lyckades hålla sig motiverade under långa resor. Lektion 25. Att hantera plast. Hej Anna, har du arbetat på sätt att minska plastavfallet? Hej John, ja, det är lovvärt. Hade du några specifika idéer i åtanke? Jag funderade på att använda återanvändbara påsar och flaskor. Bra start. Dessa små förändringar kan göra stor skillnad. Exakt. Har du provat något alternativ till plastsugarrör? Ja, jag använder metallstrån nu. De är lätta att rengöra och håller länge. Det är ett smart val. Jag har också sett sugrör av bambu. Ja, de är också miljövänliga. Har du varit med på några lokala städevenemang? Inte än, men jag vill gärna delta. Det låter givande. Lektion 26. Historiska invasioner. Det är otroligt hur det förändrade regionens historia. Absolut. Inverkan på ursprungsbefolkningen var djupgående. Vad tror du motiverade Pissarro och hans män? Girighet efter guld och makt tror jag. Det drev många upptäcktsresande under den tiden. Ja, det är en skarp påminnelse om konsekvenserna av erövring. Det är det verkligen. Att lära av historien är avgörande för att förstå vår värld idag. Tror du att vi kan tillämpa dessa lärdomar på moderna konflikter? Jag hoppas det. Att främja fred och förståelse är avgörande. Låt oss fortsätta diskutera dessa viktiga ämnen. De betyder mycket. Lektion 27. Familjedynamik. Hej Anna, vad tror du definierar en kärnfamilj? Hej John,
Jag tror att det handlar om relationerna mellan föräldrar och barn. Det är vettigt. Bröder och systrar spelar också en betydande roll. Definitivt. Syskonrelationer kan forma våra liv. Hur tror du att familjedynamiken har förändrats under åren? De har utvecklats. Nu kan familjer se väldigt annorlunda ut än traditionella. Sann. Blandade familjer blir också vanligare. Ja. Det är viktigt att omfamna alla former av familj. Håller med. Varje familj har sin unika historia och sina utmaningar. Lektion 28. Viktigt att resa. Hej Anna, behövde du byta något på flygplatsen? Hej John. Ja. Jag behöver växla lite valuta för min resa. Visst, jag behöver bara se ditt pass för det. Inga problem. Jag har det här. Tycker du att kurserna är bra idag? De kanske är det. Det är alltid bäst att kontrollera de senaste priserna. Håller med. Jag hoppas att jag inte förlorar för mycket i utbytet. Rätt. Ibland känns det som att de tar ett stort snitt. Exakt. Har du någonsin rest med lokal valuta istället? Ja, det har jag. Det är skönt att slippa dessa avgifter. Lektion 29. Utomhusnöje. Hej Anna, vi borde göra något roligt i helgen. Hej John. Jag håller helt med. Några idéer. Vad sägs om att gå på en vandring? Vädret ser perfekt ut. Det låter bra. Har du ett specifikt spår i åtanke? Ja, jag tänkte på Green Ridge Trail. Jag älskar det spåret. Utsikten är fantastisk. Exakt. Dessutom är det ett bra träningspass. Definitivt. Ska vi packa picknick till efter vandringen? Bra idé. Jag tar med mig smörgåsar och snacks. Lektion 30. Vulkanöarna. Hej Anna, har du hört talas om öarna som är vulkaniskt ursprung? Hej John. Ja. Dessa öar är fascinerande. Det är de verkligen. Visste du att dessa öar är toppen av en kedja av vulkaniska berg? Det är otroligt. Jag älskar att lära mig om geologi. Rätt. Det är fantastiskt att tänka på hur de bildades. Hawaii är ett utmärkt exempel med sina fantastiska vulkaner. Ja, och visste du att det finns 2 huvudvulkaner på ön Hawaii? Jag har hört talas om Mauna Loa och Kilauea. De är båda aktiva, eller hur? Exakt. Det är intressant hur de formar landskapet. Lektion 31. Reseplanering. God morgon Anna. Har du bokat vårt hotell för vår resa än? Hej John. Ja. Jag har hittat ett jättebra hotell vid stranden. Det är häftigt. Är det nära till alla attraktioner? Absolut. Det är bara en kort promenad till huvudområdet. Perfekt. Kollade du recensionerna? Ja, de var mest positiva. Folk älskade tjänsten.
Det är betryggande. Jag är exalterad över vår vistelse. Jag också. Tycker du att vi ska boka några turer? Definitivt. Det kommer att hjälpa oss att få ut det mesta av vår tid där. Lektion 32. Fitnesspreferenser. Hej Anna, vilken typ av träning gör du? Hej John. Jag föredrar att träna en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det är en bra kombination. Hur ofta tränar du? Jag försöker träna minst 4 gånger i veckan. Trevlig. Jag tränar vanligtvis cardio 3 gånger i veckan. Konditionsträning är så viktigt för hjärthälsa. Absolut. Jag älskar att springa och cykla. De är roliga. Jag tycker om att simma också. Simning är träningspass för hela kroppen. Har du gått några klasser? Lektion 33. Mysiga saker. Hej Anna, behöver du en extra filt till filmkvällen? Hej John. Ja. Det skulle vara perfekt. Jag fryser lätt. Naturligtvis. Jag ska ge dig en extra filt direkt. Tack. Har du några favoritfilmer utvalda? Det gör jag. Jag tänkte på en klassisk komedi. Det låter kul. Jag älskar att skratta under filmkvällar. Jag också. Det är ett bra sätt att varva ner. Tycker du att vi ska lägga till lite popcorn i mixen? Absolut. Popcorn är ett måste för filmkvällar. Lektion 34. Televisionens utveckling. Morgon Anna, visste du att vissa nätverk banade väg för andra tv-nätverk runt om i världen? Hej John. Ja, jag har läst om hur vissa nätverk sätter standarden för kvalitetsprogrammering. Rätt. Deras innovativa tillvägagångssätt förändrade tv-landskapet. Det är fascinerande hur dessa tidiga beslut påverkade vad vi ser idag. Verkligen. Idag betalar tv-rättigheter huvuddelen av produktionskostnaderna. Det är sant. Det är intressant att se hur affärssidan av tv fungerar. Ja, och det belyser vikten av medierättigheter i underhållningsbranschen. Exakt. Det påverkar också vilka typer av shower som produceras. Definitivt. Efterfrågan på originalinnehåll fortsätter också att öka. Lektion 35. Den perfekta förrätten. Hej Anna, tror du på att äta förrätt innan maten? Hej John, definitivt. Det sätter tonen för måltiden. Vad föredrar du? Vissa människor vill ha en sallad eller soppa före maten. Jag brukar föredra en lätt sallad. Det är uppfriskande och inte för mättande. Det är vettigt. En sallad kan vara ett bra sätt att blanda in grönsaker. Exakt. Det hjälper också till att stimulera aptiten för huvudrätten. Hur är det med dig? Har du någon favoritsoppa? Jag älskar en god tomat-basilikasoppa. Det är tröstande och smakfullt. Det låter läckert. Soppa kan vara så varm och inbjudande, särskilt på vintern.